Han hade ett ganska normalt familjeliv. En fru, två barn tror jag. Levde i en villa, sa att han jobbade som konsult. Det verkar som att han har haft ihjäl väldigt många individer. Om man ska prata om något exempel på en person som uppvisar psykopati, då kan man delvis tänka så här, att eftersom vi känner till att ungefär 15-30% av personer som sitter i fängelse sannolikt har den här diagnosen, så förstår ni att det finns en del exempel där. Han är intressant på många sätt. En amerikan som har begått extremt mycket brott. Han är avliden idag. Han levde ett dubbelliv. Inom psykopati så pratar man ibland om mask of sanity. Han lyckades ha en yta och han hade ett ganska normalt familjeliv. Fru, två barn tror jag. Levde i en villa. Sa att han jobbade som konsult eller någonting liknande. Åkte iväg lite konstiga tider på dygnet. Han jobbade som hitman bland annat. Men hade också, han var ledare för en organiserad brottslighet och gjorde många olika typer av brott. Det verkar som att han har haft ihjäl väldigt många individer. Siffrorna som han nämner själv, de varierar stort. Ibland så verkar det som att han vill skryta om hur många han har haft ihjäl och ibland inte. Han är ett bra exempel på det sättet att han är väldigt tydlig. Han brister nästan helt, verkar det som, i empati. Han är extremt impulsiv, han kan gå ut extremt ilska. Han kan också vara kontrollerad om han behöver det. Extremt manipulativ, extremt lugnaktig. På det sättet är han inte ett helt bra exempel heller. Vi har tidigare pratat, som vi har pratat om psykopati, att alla är ju inte exakt likadana. Han är väldigt, väldigt extrem. Alla personer med psykopati dödar ju inte hundratals människor som han kanske har gjort. Därför blir han inte ett så bra exempel. Han blir ett extrem exempel. Så ser det absolut inte ut för alla personer med psykopati, att man har den extrema kriminaliteten. Alla personer med psykopati lever ju inte heller ett dubbelliv. Det är väl kanske en myt. Vi kommer att hitta personer med psykopati i en grupp av ganska vanliga kriminella, om man uttrycker det så. Det behöver inte vara på det här liksom mer exceptionella Hollywood-dubbellivssättet. Kan det vara funktionellt att vara psykopat? Kortsvaret är väl knappast. Har vi verkligen psykopati, då är vi alltså väldigt okontrollerade, impulsiva, behov av omväxling, brister i empati och lugnaktiga. Vi har hela syndromet. Det kommer bli väldigt svårt att vara en fungerande chef eller vad det nu skulle vara. Däremot kan man ju tänka sig att enskilda personlighetsdrag härifrån, det vill säga att man brister i empati, skulle det kunna vara funktionellt? Kanske inte trevligt, men skulle det kunna vara funktionellt för vissa människor i vissa positioner i samhället? En chef som kanske av en övre chef har fått order om att jag ska sparka 1000 människor imorgon. Då kanske det är funktionellt, kan vi se det så, att man inte är väldigt, väldigt empatisk. För att då kan man gå till jobbet kanske dagen efter också. Men att tro att man ska kunna fungera bra med hela psykopatiska syndromet, att man brister i empati och är väldigt impulsiv och är lugnaktig, det hör man ju och förstår att den kombinationen kommer ju brisera. Det kommer att knaka omkring den personen. Det är en okontrollerad person som är oempatisk och manipulativ och lugnaktig. Sannolikheten att det skulle kunna vara en fungerande chef eller politiker eller någonting annat håller jag för högst osannolikt. En ganska vanlig uppfattning bland allmänheten, märker jag, kanske baserat på Hollywood, är att psykopater skulle vara särskilt smarta. De skulle ha väldigt högt IQ. Är det verkligen så? Nej, det är inte det vi ser i de flesta forskningsstudierna. Vi kan inte se att personer med psykopati är smartare än andra när vi försöker mäta IQ på ett bra sätt. Den myten kan vi antagligen avliva, verkar det som. Tack för att du var med oss idag. Gilla gärna om du tycker att det vi gör är bra. Kommentera gärna och glöm inte att prenumerera såklart. Det här är serien om brott, där vi seriöst pratar om brott. Det är viktigt att vi ger nyanserade bilder av brott istället för det som sker i dina informationsflöden varje dag.